Jag har här i handen nya Jetspeed FT3 Pro-klubban. Det här är en nyhet för oss som släpps 26 juni. Och det är så att jämfört med föregångaren så har vi fått ner vikten på den här med 10 Så den här klubban är nere på 375 gram. En hybrid kickpoint vilket innebär att det är för spelaren som tar skott lite över allt ifrån i zonen. Sorry. När vi pratar lite överallt i så är det jag som skjuter i slottet. Jag skjuter i innersta slottet men även en backup från blå, blå linjen. Precis, exakt. Du, du tar skott lite överallt. Du är inte en skytt som bara skjuter nära mål eller bara uppe från blå linjen. Utan du är lite överallt när du skjuter. Grunden till den här klubban, klubban är ju född i vårt performance-lab i Montreal. Eh, och där har vi en ny teknologi, tagit fram en ny teknologi som heter Nanolite carbon layering. Vilket gör att konstruktionen i den här klubban, den har tappat i vikt som jag sa. 10 Och det är så att väggarna är byggda av flera tunnare lager tillsammans med ett eh, avancerat eh, lim som binder ihop materialen. Istället för en tidigare konstruktioner där man hade eh, färre lager men tjockare lager. Den här teknologin bidrar till att puckhastigheten ökar. Återigen, vi vill göra att spelaren blir, blir bättre med den här eh, klubban i handen. Så att du skjuter pucken Få en högre hastighet när den lämnar klubban. Du skjuter ungefär 3% snabbare jämfört med tidigare produkt. Det låter inte så mycket. Men det är ungefär, om du tar ett skott från ungefär 10 meter från målet. Så handlar det om ungefär 30 cm i skillnad. Det kan ha varit att med den äldre produkten så kanske målvakten hann plocka. Och nu kanske målvakten missar plocken för pucken går fortare. Och nu har vi snackat skott här yes. som är väldigt viktigt. för att man vinner match om vi gör mål. Ja. Men för att vi ska ta oss till målet så behöver vi också ha bra klubbteknik. Och berätta lite om bladet. Ja. I den. Eh, bladet har också ett nytt lager. Så att det är, vi, vi har pratat skott. Men det också gör också att så att du får en bättre känsla vid puckbehandlingen. Så du har ett, ett dämpande lager i hela bladet. Eh, när vi pratar blad så vill jag också passa på att nämna vår nya vinkel. Som kommer. Som heter P90TM. Det är en mix mellan våra kända P29 och P28-vinklar. Den är också, efter att ha träffat många spelare, spelare som har varit i labbet, moderna skotttekniker kommit fram till att man har en liten modifierad tå, som vi kallar den här, en liten, liten böj på fram till. Ett litet högre blad, många spelare efterfrågar högre blad. Och en lite lägre lay än eh, dagens P28 och P29. Så det är en, en mix av P28 och P29 med lite högre eh, blad. Ja, mycket blad i isen har ju med, med puckbehandling och, och skott och allt att göra. Eh, många spelare idag efterfrågar högre blad. Till exempel många som kanske centrar, tekar, vill liksom lätt komma åt pucken vid, vid nedsläpp. Eller kunna hämta upp pucken i Exakt, hörn. Exakt, det kan vara i hörn, det kan vara hantering av pucken generellt. Har du några spelare som du kan berätta som har testat klubban? Ja, men vi har ett gäng, gäng spelare men lokalt här nu så har vi Alexander Holst som åker runt på isen just i detta nu med, med klubban i handen. Och vi har ett gäng spelare som har, som har provat en på is och kommer att ha den vid säsongsstart. Absolut.